Att spendera tid med familj och vänner är ofta synonymt med glädje. Men pågående pandemi kan vi inte träffas och umgås på samma sätt. Men vi kan känna tacksamhet över att vi fortfarande kan se och prata med dem över telefon. För många andra finns familj och vänner endast bevarade som minnen i spåret av krig, konflikter eller naturkatastrofer.